Tonka! Och hej Saida. Hej Maud. Hur mår du idag? Fint. Vi har ett telefonsamtal till dig igen. Har vi det? Ja, jag tror det. Hallå? Hallå? Är det här Sture Asklöv från ja, Malmö? Ja, det är det. Hej Saida. Hej. Hej. Det var jag som frågade dig efter ett album med en samling foton du kommer ihåg från min skoltid i Norrköping. Ja. Och du besvarade min fråga i programmet i onsdag så är det. Ja. Och efter programmet så var jag först lite fundersam måste jag säga. För du sa att albumet skulle vara någonstans nära mig och ligga i ett kassaskåp eller i ett kraftigt skåp. Och jag har varken det ena eller det andra nära mig. Men så kom jag på att du sa att jag skulle söka där jag är i Malmö. Och jag är ju faktiskt mest på mitt kontor. Och då föll alltihopa på plats. Så igår morse var jag på mitt kontor klockan 7 och tog fram albumet. Och det låg precis där du sa att, att det skulle vara. Ja. Jag skulle ringt igår redan och berätta det här, men det kunde jag inte för jag och min hustru var uppvaktad lilla Karin Persson med en flaska punch för hon fyllde 90 år. Oj. Och alla de många gästerna var mäkta tagna av att du visste var mitt album låg och de hälsar alla till det på det allra varmaste. Tack så mycket. Ja, tack ska du ha Saida och ja, tack. Tack du också Maud för alla andra som förmedlat den här oförglömliga upplevelsen. Mm, ja. Tack så mycket. Tack ska du ha. Ja, tack för att du ringde. Ja, tack ska du ha. Hej då. Och sen kan jag berätta, Saida, att du har två hälsningar ifrån Ragnar Annerskog från Falun som har hittat igen sin svarta lilla radio. Han hälsar och tackar. Och du har en hälsning från Inger Gunnarsson från Brastad som har hittat igen sina två gamla foton som varit borta i 2 år. Hon tackar också. Tackar. Och sen har vi ett till telefonsamtal. Oj då. Ja, det är mycket idag. Hallå. Hallå, ja. Kort Ekland är det väl? Jajamensan. Ifrån Abbekås. Abbekås i Skåne, ja. Du hade tappat bort en bilradio. Ja, det är ju förärligt. Jag la bort den förra hösten. Plockade ur den ur husbilen och la den någonstans och skulle ta fram den i våras då. Var det fru din som sa att du var då förkalkad? Ja, det var min fru. Du kommer ihåg. Jo. Ja, du kommer ihåg det, ja. Jo, men vem var det som hade gömt den? Du eller hon? Det var jag som hade gömt den. Jajamensan. Och du sa att den fanns någonstans i ett skåp lågt och kanske i närheten av en tvättstuga. Och mycket riktigt, när min hustru gick ut dagen efter sen, så hittade hon den mycket riktigt. Där jag hade letat naturligtvis, men inte funnit den. Men det var helt korrekt som du sa. Mm, ja, tack för att du ringde. Tack ska du ha. Tack så mycket. Tack. Vi ska tacka dig för den här gången. Vi återkommer snart.